jag fattar inte varför jag inte har tänkt på det här förut. Jag ska ju naturligtvis starta eget. Gunilla och Kerstin. Vad ska de göra? Jag hörde något intressant idag. Någonting om en fotvårdssalong. Du kunde väl för fan nämnt någonting bara! Vanessa Johansson är 9B. Hon säger att du har förgripit dig på henne. Att du har utnyttjat din ställning som lärare gentemot henne. Åsa? Pengar. Nu ska jag till Älvsborg, jag har redan sagt det. Vadå? Varför då? Hela klassen ska ju dit. Det är kvällt att pengar i spargrisen. Du har egna pengar ju. Spargrisen? Har jag pengar i spargrisen? Vad fan ska ni till Älvsborg göra överhuvudtaget? Det är ändå värsta hål. Mår du bra, Solen? Ja, jag mår bra. Och du själv då? Ja. Vadå? Nej, ingenting. Jag bara undrar hur du mådde. Ja, jag mår bra. Visst. Men vad har du gjort på ögat då? Nej, det var bildörren i morse. Usch. Lite stressad. Alltså, grönsakerna är så jävla tråkiga. Men kom och ta potatisen om du vill. Är det? Ja, visst. Mm, det luktar gott. Kom och lukta. Kom. Nej, tack. Vadå? Vad är det? Det är med barn. Va? Är det sant? Men skojar. Jaha. Men i vilken månad är det? Det är precis i början. Det är sant. Vad fantastiskt med barn. Gud vad roligt. Du, jag har två pojkar. De är underbara. Alltså, jag vill att vi väntar med att säga någonting till Sofia. För jag är precis i början. Ja, ska inte säga någonting till henne. Nej. Nej, nu får vi ta och jobba. Har du så bra idag nu då? Mm. När kommer du hem? Jag har lektioner till 4. Sen skulle jag behöva fixa lite grejer. Åsa då? Kommer hon? Nej. Jag måste dra nu. Kommer för sent annars. Hej. Hej då. Ja, visst. Du har klädd småse i bastun. Han också.
Om ni lyssnar alla nu. Idag var sista dagen som ni skulle ta med pengar till klassutflykten. Så jag tänker gå runt och samla in de pengarna nu. Bra. Har du med dig? Ja. Bra. Betalt. Du har lämnat det. Jag kommer till dig sen. Jag ska ta det. Frida, har du pengar med dig? Kan ta det på måndag då. Du, hur är det? Hur är det hemma? Bra, hur så? Bara undra. Du säger till om det är någonting jag kan hjälpa dig med. Du lovar mig? Det ser bra ut det där. Du är duktig. So I lay back and I thought to myself, and I said this. I just picked up my pride from beneath the payphone, count this breath right out of my head. Now sometimes it's not so easy, especially when your only friend looks, talks, sees and feels like you, and you do just the same as him. Lord, it's lonely. Ja, det är Vanessa. Hej Vanessa, det är Lars igen. Du, jag har försökt få tag på din mamma, men hon hör inte av sig. Jag skulle verkligen behöva prata med. Hej. Hej. Jag studerar idag. Men Malin, gå hem nu. Jag tar din del. Nej, men det kan jag inte göra. Ja, men gör det. Gör som jag säger. Tack. Vad håller du på med? Va? Du ger Malin order och du är inte befogenhet till. Befogenhet? Det är jag som bestämmer vad Malin ska ha för arbetsuppgifter och när hon ska gå hem. Försök sköta ditt eget jobb istället. Jag kommer i tid. Jag tar inte rökpaus. Min rast är en kvart och inte halvtimme. Jag står inte och snackar skit med kompisar på arbetstid. Så säg inte att jag inte sköter mitt jobb. Men vad pratar du om? Men, det är ju sant. Som Charlie säger, alltså, hon jobbar faktiskt bra. Tycker jag. Du ser faktiskt lite trött ut. Det kan jag nu gå. Oh.
Har det hänt något? Nej, jag ville bara komma hem. Jaha. Jag fixade ett hotellrum till dig med. Varför då? Ja, det var bara en idé som jag fick. Ska vi bo på hotell? Bara du och jag? Ja. Så jag tänkte åka bort imorgon. Över natten bara. Varför då? Jo, vi ska bo på hotell faktiskt. Ska ni knulla henne? Så kommer vi tillbaka på söndag vid lunch. Seriös, mamma. Tror du att din relation kommer bli bättre då, eller? Låter bara krystat. Bra. Vi har väl en bra relation. Varför säger du så? Ja, i alla fall så får du och Robin klara er själva över natten. Det blev väl bra, va? Linus då? Sover hos en kompis. Axel, eller? Mm. Är det okej, eller? Ja, absolut. Mm. Hallå. Mamma, jag är hemma nu. Hej. Han är ätit. Jag tror inte det. Hur är ni efter då? Du kör ut. چی؟ راجب نگهداری بچه هاست میخوام بدم دست وکیلم. یعنی چی؟ راجب نگهداری بچه هاست که با هم حرفش زدیم، که با هم توافقش کردیم، که قرار بود پیش من باشن. کی توافق کرد؟ حالا من باید راجب این مسئله یه بار دیگه چکچونه بزنم. اینو امضا کن بده من برم پیکارم. یعنی چی دوباره راجب چکچونه بزنم؟ نمیخوای بکنی؟ خیلی خوب، بده به من برای عزیزم. خیلی با وکیلم حرف بزن. خیلی خوب عزیزم، خیلی خوب. منوج کجا غیبت زده؟ چیکار میکنی؟
اینا خودکارم نمیدونم. بفرمایید خودکار. بفرمایید. چای. شکر بریزم. نه نمیخواد شکر. شکر نمیخواد. اینا چیه؟ تو که میدونی تو عزیز منی، تو جیگر منی، تو ناز منی، من دوست دارم، من عاشقتم، من میخوام برگردم خونه باز زندگی کنم. اون پوریو موریو چی بود که رو انداختی؟ پوریو کی؟ آخه اون آدمه، من عاشق تو هم خوش جون منی. چیکار داری میکنی؟ خول شدی؟ ولم کن اون ورقه رو، امضا کن، میخوام برم بکارم، وقت زیادی که ندارم اینجا تلف کنم. نمی‌کنم. نمی‌کنی؟ امضا نمی‌کنم. نمی‌کنی؟ نه نمی‌کنم. نمی‌کنی؟ نه. خیلی خوب، بده من. برو با وکیلم حرف بزن. آره بابا، وکیلم. حالا می‌بینی. وکیلم آره. خیلی خوب. وکیلمو می‌فرستم بیاد باهات حرف بزنه. تو می‌دونی اون. تو عقل نداری که دیوونه‌ای. دیوونه خودم. من دیوام، تو دیوونه‌ای. تو منو دیوونه کردی. وکیلم. هیچ کاری هم نمی‌تونی بکنی. فکر کردی. دیوونه توی جد آبادته. حالا بهت نشون میدم. چیکار می‌کنی تو؟ بهت نشون میدم. وکیل میگیرم. با وکیل من میترسونی؟ ادوکات. فکر کردی با من طرفی ها؟ بهت نشون میدم الان. پر رو شده دیگه. خیلی بهت رو دادم. بشه اکی نوت داله؟ بکه خیط داره. Jag måste säga till innan jag tar pengar i min spargris. Klara! Vi går på krogen och käkar. Men fan, du får ju tillbaka de där pengarna sen ju. Det är ingenting att sura över. Klara! Hej! Titta vad fint det var. Hej! Grattis! Hej! Jättefint. Tjena! Hej! Gerard, här har du en frivillig provsmakare. Sätt igång bara. Hej Emil! Tjena! Emil, du hämtar frukten. Hur ser du ut? Kör de med dig, tjejerna. Pulver i det här. Tjenare! Hej! Bosse, kom hit. Bosse, det här är Kenneth, det här är Bosse. Hej. Kenneth här, det är en gammal räv inom kontorsvaror. Just nu så bidrar han sin tid för att bryta ny mark. Ja, så du sista med kontorsvaror? Ja, just nu så kopplar jag av. Just nu tar jag med en drink. Lumman! Nej! Du skojar!
Ja, du menar i sängen är man lika lång. Ja, det passar bra ihop. Ja, ja, vad man säger. Hon har blomma. Det är min man, Kenneth. Jaha, hej. Vad fint det är här. Jag har hört att du har stöttat tjejen här med allt från lokal till inredning. Du menar Gerhard? Gunillas man? Det är han som har hjälpt. Jaha, förlåt mig. Nej, jag tror jag ska ta och passa på och gå runt lite här. Jättefint här, verkligen. En drink, ja, det ska jag göra. Det var jättemycket mer mål. Ja, eller hur? Vi ses sen. Mm. Du är full, Kenneth. Nej, jag är bara glad. Är det? Nej, jag tycker bara att det här är ett underbart party. Fan för dig om du förstör det här. Det sen av det. Nej, snälla. Nej, verkligen inte. Nej, snälla. Liten sväng. Nej, men jag vill inte. Kan du inte... Snälla, släpp det. Jag vill inte. Släpp mig, säger jag. Snälla, släpp. Kenneth. Det räcker. Ja, vad är det som räcker? Jag tycker vi ska gå hem. Det tycker du. Ja. Du vet vad jag tycker, Gerhard. Nej. Jag tycker du är riktigt jävla geggig. Det tycker jag alltid tyckt att du är geggig. Ha? Kom igen då! Kom igen då, Gerhard! Gerhard. Jutro. Šta je, još i nisi naučio bosanski, a? Ima li kafe? Fjera šar. Mjelkne slut. Ha? Mjelkne slut. Nema mlijeka, nema kafe. Jel' tako? Za princezi imamo sve. Finns jus om du vill. Eto, i za mene ima jus.
Šta ćeš? Pričam švedski zbog kaše. Aj, sad ću i švedski da pričam, pa šta je jebote, nismo Šveđani. Veli ne pratero. Ingenti. E, znaš što je bilo viče? Šta? Majke. Da jebote, nekakav. Šta je bilo? Sjedim u baru. Dvije ženske, sjede ture. Znaš ona plavša što sam ti pričao? A, da, a? I? A? Šta? Šta s njom? Došao sam u kafić, sjede one dvije, prilazim ti ja, ne mene zovem ovako rukom. Znaš, ja ono frajerski ulazim, ko što inače ulazim, ne? Kaže, ja dođu vam sjedi. Došao ti ja, sjeo blizu nje. Stres mi ufatio, čovječe, kaj mi? Ne. Ma ne možeš zibavati. Ti propustio šansu. Vjeruj mi. Ne da sam ja drštao čovječe. Here's my hand. Ingrid. E, znaš ono kad je ono, Jesus i Marija, to... Tako mu ufatno nema više niđe da ide. Znači, ti si propustio šansu prvi put u životu, to te je... Znaš kak sam pio? To je nešto nemoguće. Znaš kad nemaš šanse? Ne, nemaš, žive šanse. Pa znači sad jer nemaš, nećeš, nema, gotovo. Ništa, sve. Nema. Propustio si sve, sad se slikaj. A šta ti misliš? Znaš ti koliko je to, to sve Andrško je gano, čovječe, nema šanse da ufadi. To sam tražio ovu. Ništa drugo. Šta? Dobro se naučiš. Šta je? Hm? Hvala vam, niče. Evo, mali. Påminner du Vanessa om ljusen? Vi håller på att tända ljus och så. Men vad fan, Annika? Jag går tillbaka snabbt och säger... Men du, vi kan skita i det här om du vill. Hur länge fick du låna bilen? Till imorgon. Mm. Du måste vara hemma innan 12 imorgon, för jag lovar Axels mamma att hämta Linus då. Ja, men vad fan, vi skiter i det här. Oh. Ska vi vända? Va? Men sluta tjata. Ska vi åka eller ska vi inte? Jag bara sa det. Här kan du inte stå. Svantesson. Så där, rum 426. Okej. Kika runt lite. Jag tror att det finns en pool där nere. Nej, jag stannar gärna här ett tag. Eller jag sover. Förlåt. Jag bara slockna. Har du tänkt på en sak? Vadå? Jag har inte sovit någon annanstans än Linus föddes. Är inte det konstigt? Ja. Jag har alltså sovit i samma säng de senaste 6 åren. 7 snart. Och
då var det väl på tiden. Måste vi fira? Ska vi gå ner och ta en drink? Jag ringde hem när du sov. Ingen som svarar. Vad kan de vara, tror du? Jag vet inte, Annika. Jag vet faktiskt inte, jag bryr mig inte heller. Jag går nu. Ska du med? Eller jag kan ju stanna här så kan vi ju prata om våra barn. Dina barn och mina barn. Så kan vi sitta här och oroa oss lite grann. Lägg av. Lång dikt, Manoush. Epos, eller? Epos. Statsa. Du, kan vi inte gå ut och äta ikväll? Inte ikväll. Hur är det, Manoush? Det är bra. Bara sakna pojkarna. سلام. به کمک دیت یاشتم. چی شده؟ بوک فورینگ منه. هرچی سعی کردم نشد. بیا تو. در رو ببند پشتت. بیا. چایی بزنم؟ نه خیلی ممنون. بچه ها کجا؟ بیرونن. اینا چیه؟ چقدر کیویت تو جمع کردی واس خودت؟ اینا قدیمیه، فرصت نکردم. سلام، خیلی شروع بود. نگاه کن. اینا که مامسش رو حساب نکرده که. اینا چیه؟ میدونم. فرصت نکردم. خب سلام، شروع بود. چرا زودتر نایمدی؟ سلام، خیلی شلوغ بود، نرسیدم. های های اینا کار میبره، فکر نمی کنم میشه برسم. باید بشینم سرش. ماشه برای بعدی وقتی که بخ کردم. مطمئنی چایی نمیخوای؟ نه، چایی نمیخوام، خیلی ممنون. به زنگ میزنم. زنگ بزن بگم، میبینم تو. خیلی خیلی ممنون. مرسی. خداحافظ. خداحافظ. ska du ha det där? Vadå? Nej, ingenting. Tjej. Jag har inget annat. Du är nästan samlad så bor jag själv. Jag tror det är det. Sen ser pussy ut att det är obuche i jävligt. Den blir jättefin. Ja, super. Tu, Pedersko, obuche.
Заказ ничего? Håll käften. Ай, пожури, пожури, бол. Окей. Ska vi gå? Ай, дай. Gin tonic, tack. Tja. Hej. Vem är som har fest? Jag, tror jag. Får jag komma? Ja, visst. Hej. Hej. Alla går härifrån, det börjar bli alldeles för mycket nu. Du, festen är slut. Tack, Melissa. Festen är slut, hallå. Du, festen är slut nu, kom igen. Alla ska ut nu. Kom igen nu. Kom igen, hallå. Kom igen, hallå. Festen är slut nu, kom. Ska jag ta ut honom, eller? Nej, det är min lillebror. Kör. Ja, kom igen. Tack så jättemycket. Nej, bara en liten sak.
Då jag går också. Nej. Alltså. Allting ordnar sig till slut.